det den där handlagen man kan hoppa in. Sådär, och sen är det bara enligt egen teknik dit upp. Sådär. Och så tittar man bara att man har 10-20 cm mellan huvudet och bollen, så att om du drar en volt så träffar ditt huvud på marken, mot marken. Och sen är du i princip färdig. Så där går det till när man faller. Det där måste ju gå, ja. Ja, ja. Just. Så här är det. All right. Nu har du varit där inne. Nu har du bokstavligen levt i en bubbla. Hur känns det? Svettigt åtminstone. Och jag antar att det blir ännu mer svettigt om man ska springa liksom lite också. Ja. Kul. Fick ta emot en hård tackling direkt. Ja, förstås. Det lär väl höra till. Man hålls knappast så länge på fötterna med de här. Ja, jag känner det väl inte det som är det väsentliga heller. Yes. Vilket häftigt. Hur är det då med ligan? När är det tänkt att den kör igång och hur den tittar väl ungefär? No, vi har det här en Åbo, det här en ligan, eller Åbo gruppen, så den kör igång 6/6. Okay. Att vi har sista anmälningsdagen den 22/5. Så tills dess så kan man helt med eget lag anmäla sig med